Hey, Yılmaz her o idare saat 110 på vad jag vill snacka om och så. Men som vanligt så brukar jag snacka om musik, poesi eller det jag mestadels snackar om rättare sagt är politics. Och jag tittade på en video nyligen där Jan Emanuel var med och snackade om att kriminella är patetiskt hit och dit. Visst, jag kan förstå den synvinkeln på ett eller annat sätt. Men samtidigt vill jag lyfta fram sociologiska och andra benämningar för att visa på att situationen är mycket mer komplex än vad människor vill erkänna. Visst, jag förstår om man själv råkar ut för någons kriminella handlingar, då är ju frågan alltid, och det är bara självklart för mig, får man använda våld tillbaka och hur långt får man gå med våld då man utsätts för våld och allt vad det innebär. Sådana frågor kan jag hålla på med i min vardag väldigt länge och försöka besvara på ett förnuftigt sätt enligt mig i alla fall. För jag vet att det känns som att staten, samhället sviker det många gånger. Det är vad jag upplever. Så till slut börjar man ju ifrågasätta det man trodde på en gång i tiden. Till exempel, jag kunde förskjuta många problem i mitt liv in i någon annan. Sen till exempel, hamnar jag i en sådan situation så vet jag att kanske någon kommer och hjälper en. Eller polisen, om någon skulle göra inbrott i mitt hem så är vi. Nu finns det inte mycket att ta därifrån, men vi leker med tanken. Hur långt går polisen för att skydda en individ? Det är ju det som är frågan. Och saken är den att, eller samhället, hur mycket skyddar en individ? Och det är där jag tror kriminella uppstår, till exempel att människor som Jan Emanuel och många kan leka fina på bekostnad av att de har det väldigt bra ställt och inte bara de har en bättre förståelse för det svenska systemet, självklart. För att oftast är det så att invandraren som kommer hit, han har inte varit här i 2 eller 3 generationer. Sen sitter han på en viss bagage och viss kunskap. Och hur det utspeglar sig i samhället, det får vi se klart och tydligt. Och vad jag tycker är intressant är att man ser att samhället knappt bryr sig och det ena leder till det andra. Och sedan uppstår våld och våld kommer ifrån missnöje. Du vet, alltså det där är garanterat. Våld kommer inte från luften. Våld kommer inte från ingenstans. Det kommer från att man har blivit föraktad, förtryckt och allt vad det innebär. Och minns jag inte fel så snackade jag i den förra videon om guld och gröna skogar och allt vad en människa blir lovad när den kommer väl till Sverige. Och jag tror att när man väl sätter sina fötter i detta samhället så inser man att nej, det är inte så bra som de säger. Till exempel socialen, att gå på socialen. Jag tror det är den största mardrömmen. Till exempel jag som arbetssökande, eller vad man ska kalla det för, till och med vägrar nästan att gå till, alltså, jag tror många vägrar och vill inte gå in på socialen och allt vad det innebär. Det är väldigt komplext, de blanketterna de har och allt vad det innebär. Så det går inte smidigt till för att få ett stödbidrag, eller vad fan de kallar det nu för tiden. Det är väldigt komplext och jag tror de gör det så svårt som möjligt för människor i dagens samhälle för att man ska gå på ett sådant bidrag. De gör allt för att det ska stå på egna ben. Eller vad det nu innebär. Så när samhället puttar det hela tiden bort från en viss bekvämlighet eller en liten bekvämlighet. Så tror jag att per automatik som människa så är det så att då börjar man tänka utanför ramarna. För att hade Sverige varit så perfekt som svenskarna beskriver det, och det är det jag stör mig på mer och mer. Jag vet inte om jag stör mig på svenskar jättemycket, men jag stör mig på att de köper skitsnacket
Och visst kan jag störa mig på vissa andra saker när det gäller svenskar, men att köpa skitsnacket att Sverige är mycket bättre än många muslimska länder, det tror inte jag på och jag vägrar köpa det. I min värld är det bara ett stort skitsnack. Det är en sorts propaganda, den svenska, vad ska man kalla, propagandamaskinen eller vad fan det kallas för, utför för att försäkra sig om att deras eget folk inte vänder sig mot den. Deras mål är att försäkra sig om att det svenska folket inte vågar ändra sin inställning mot den svenska staten. Och det är där problemet uppstår med invandrare, tror jag oftast är att vi till exempel, och jag tittar i många andra muslimska länder, eller vilka länder det än är, jag tror det är samma sak. När man kommer till ett nytt land och förväntar sig saker, du vet, för att man har blivit lovad till vissa saker. Och när du ser att samhället sviker, bara för att vara ärlig, kort och gott, så är det så att helt andra sidor kan uppstå i människor. Jag tror hårdare sidor tar över. Man ser till att, vad kallas för, avkriminalisera. Alltså de humana sidorna man hade, det är det jag vill komma fram till. Då ser man till att de sidorna, man drar ner på barriären för dem. Alltså man tar sönder dem lite mer för att man ser att om jag är för human i detta samhället så tror jag att det kommer sluta med att jag blir uppäten. Och jag tror verkligen att en människa som är kriminell, alltså många gånger, jag kan inte säga för alla, det är på grund av pengar. Det handlar inte om någon coolhet, det handlar inte om någon stolthet, det handlar inte om något fett, det handlar inte om något coolt, otroligt, intressant, märkvärdigt. Kalla det för vad fan du vill. Nej, det är inte vad det handlar om. Jag tror många gånger att det handlar om att man känner sig kränkt i viss mån, för att jag tror att vad jag menar med det är att man vill ju som svensk självklart kunna ha på sig lite Adidas-skor, Puma-skor. Man vill kunna ha kläder som kanske passar in. För det är det svenska samhället gör ju. De sätter en jävla enorm press på en. Jag som äldre kanske behöver inte känna av det som de yngre, men när man är yngre man måste ha nya kläder, nya skor och hela tiden hänga med. Och vill man ut så kostar, alltså det är kostnader. Och eftersom att samhället inte bygger en bro eller länk, kanske någorlunda rätt ord. Så vad gör man då? Jo, man ser till att hitta ett sätt att göra dessa pengar som ingen annan ger den. Och då ser man till att ta vissa handlingar som anses som fel från vissa ståndpunkter och kanske ses som rätt från andras synsätt. Och det är där problemet uppstår, för att svensken ser det många gånger, eller vissa svenskar, oh, det är så fel, oh, hur kan man gå emot samhället? Men hade man gett en människa rätt verktyg och allt vad det innebär, så tror jag den människan hade inte valt den vägen. Och det var jag valt att försvara, för att jag själv tittar lite på människors situation och allt vad det innebär. Och inser att detta samhället som vi lever i, och det har jag kommit underfund med på riktigt, den är långt ifrån perfekt. Och till exempel, jag är en sådan individ som kan irritera mig på vilket samhälle det än är, som man inte tror att oh, dessa människor har valt det svenska samhället av intresse. Nej. Vi lever och bor i det svenska samhället och jag tror en sak är garanterad. Att svartskallar har mycket lättare för att våga säga vad de tycker och tänker gällande samhället. Svensken kanske han vill dölja
Den vill dölja många gånger bristen i samhället, medan kanske en svartskalle har mycket lättare för att ta för sig när det gäller det området. För att, ett, det är många svenskar som säger det ju. Man känner väl någonstans att, jag vet inte, jag tror många gånger att detta inte är vårt land. Du vet, vissa dumma, vissa människor, vissa svartskallar vill tro på att detta landet välkomnar mer än vad den gör. Men kanske är man redan en människa som är öppensinnad och vågar kritisera. Då vågar man ta det ett steg längre och vågar säga att shit, det svenska samhället är ju inte som det svenska samhället säger. Och man ser att, jag vet inte yttrandefrihet, om det skrämmer den om det fanns eller inte, för att även i diktatur, alltså vissa länder, människor vågar yttra sig fortfarande. Jag tror inte det är en skrämmande faktor, men visst är man kanske mer glad, eller mer och mer glad, men visst kan man känna, åh, det är bekvämt i viss mån att jag får säga vad jag tycker och tänker. Men som jag sagt många gånger är just frågan alltid densamma. Hur länge och vilka får man kritisera, och yttrandefriheten, när är det så att den hotas? När kommer den på tal och när blir den hotad? Och i Sverige, som jag sagt, jag tror yttrandefrihet, den yttrandefriheten jag använder, den är väldigt enkel, bekväm, vardagsbeskrivande, och den kan, alltså jag vill inte tro att på ett, vad säger man, institutionsplan, alltså på ett substitutplan, så kan det inte skapa trubbel. Alltså när det gäller fängelse och sånt, så skapar det inte. Det är inte så att någon institut skulle vilja att man bara, för jag gör detta, tror jag direkt i alla fall. Sen finns det andra termer man kan bygga upp, men det är något annat. Men jag tror den vardagliga polisen skulle inte störa mig i alla fall. Så kan jag lägga upp det. Så där är man ju någorlunda fri, så länge man snackar enkelt och budskapet är tydligt. Och det är ju inte enligt Säpo så någon terroristhandling i det hela, så tror jag man kan väl yttra sig väldigt mycket. Då har man rätten. Men där jag tycker yttrandefriheten hotas, så att säga, det är ju att till exempel, jag sagt det i en annan video, men jag kan lyfta upp det hela tiden för att visa på att dessa är de områden jag rör mig hela tiden. Och det är inte lönt för mig hädanefter leka viktigare eller smartare, eller alltså bättre än vad jag är. Alltså, detta är den kunskapen jag bär. Och det är där jag kommer röra mig. Jag kommer alltid röra mig på samma planer. Och på något sätt kanske lägga dit en ny mening, ett nytt ord. Och kanske ett nytt sätt att se på det. Jag är inte hundra på det, men någorlunda visa på att man kan se på saker på nytt. Och där jag tycker yttrandefriheten kommer på tal, det är ju att till exempel, vad ska man säga, kungen och Robert Aschberg till exempel, det är bra, men kungen är tillräckligt. Om du kritiserar kungen för länge, så kommer det på tal att du kommer få det svårt i livet, i Sverige i alla fall, kanske inte andra ställen i världen eller samhällen. Men i det svenska samhället får du det svårt. Till exempel, jag sagt innan, Ken Ring, han släppte en låt som heter Spräng regeringen, och där sa han ett och annat om Madeleine, och det ledde till ett och annat för hans karriär. Bara för att hålla det kort. Sen finns det ett annat fall som är super, väldigt intressant. Och det är att Mille Markovic, en man med jugoslavisk påbrå, vågade lyfta fram ett och annat om kungen. Och tar man sin tid och söker sig i nätet, så ser man idag att idag existerar han inte. Och frågan är vad som satte slut på hans existens och varför. Så yttrandefriheten är okej. Så länge du snackar i de termerna människor är okej med, eller det samhället är okej med.
Men om du som man eller kvinna, men jag tror oftast det är män som lyfter fram sånt här, vågar säga vad du tycker och tänker hela tiden och vågar sätta ord på dina mörkaste sidor, då tror jag du ligger risigt till. Men om du som jag kanske har lärt dig att trycka ner lite vissa saker och försöka förstå dig på vad du känner och därefter kanske reflekterar kring det i ett år, ett halvår, två månader, en månad, spelar ingen roll, och till slut säger, aha, lägger jag upp det så här om kungen, då riskerar jag inte lika mycket som Milja Markovic. Och när du tänker på alla andra morden, Palme, Anna Lind, så jag säger hela namnet, och allt, så ser du att dessa människor hade också yttrandefrihet, så att säga, enligt svensk lag. Men går du emot en grupps intressen, så är det hej då med din yttrandefrihet. Då får du säga hej då, adjö. Så yttrandefrihet, visst, för de unga, kanske, jag tänker på många mellan 13 och 25, och många svenskar, dumma svenskar, idiotiska svenskar, tror på skitsnacket. Och visst, det förenklar vardagen. Det som jag och några till vill jag tro är att när man tror på den, så är det så att inställningen man har mot samhället är mycket, mycket positiv. Det är ju bara det. Det är superpositivt. Det finns inget negativt där att hämta, så att säga. För att du verkligen tror på att samhället vill dig väl. Och när du känner att samhället vill dig väl, per automatik, vad innebär det? Jo, att du kommer välja detsamma. Men problemet uppstår när du som människa inser att, ojsan, samhället var inte så bra som jag trodde. Samhället, allt den sa, 85% är en bluff. Och du ser att till exempel en sak jag kan lyfta fram för att bara lyfta fram lite mer poäng är att till exempel det svenska samhället, eller svenskar, eller hur man ska se på det, människorna som bor i samhället, till exempel, de är inte glada för olaglig vapenhandel och allt sånt som sker inom inrikes i landet. Okej, coolt, väldigt intressant. Inget fel att ha en sådan åsikt. Men frågan är ju så här, när du som människa börjar tänka, ifrågasätta och öppna dina sinnen och börja förstå att det där, ojsan, är det en bluff? Är det något bra? Finns det någonting i det? Och när du reflekterar och vågar öppna sig, så börjar du inse att, ojsan, det svenska samhället, när du läser lite information och vågar ta till dig från olika källor, Sverige är en av de länder som exporterar mest vapen. Och när du börjar tänka och våga använda din hjärna utan, och tänka utanför informationen du har läst, då börjar du tänka, shit, om detta landet exporterar så mycket vapen som de gör, hur kan då det svenska folket acceptera, vara införstådd med eller störa sig på vapenhandeln som pågår i landet? Och en sak jag brukar tänka på, vilken jag tänker lyfta fram även om det är lite riskigt. Vilka vapen säljs i det svenska landet? Det är en väldigt bra fråga. För jag själv har inte kollat upp det än. Men jag tänker försöka komma åt så mycket information jag kan. Och jag har inte många visningar just nu, men jag kan ändå testa. Finns det någon som vill kasta lite information i kommentarsfältet? Varsågod, om den sitter på information. För att om det är svenska vapen som säljs, då blir dubbelmoralen väldigt intressant. Men vi säger att det inte är så, vilket jag misstänker att det är. Att det inte är. Men
Om fallet är som jag säger, då är det superintressant. Är det inte så, så tror jag fortfarande man kan rikta sina ögon och säga att ojsan, det finns mer problem i det svenska samhället än vad svensken vågar erkänna. Och det som är saken, svensken eller det svenska systemet har ett sätt som är väldigt intressant. Och det är alltid rikta ögonen mot Mellanöstern eller andra länder för att få det egna landet att se bra ut. Och när man har åldrats, och som jag sa, man vågar tänka, då livet inte längre handlar om chips, godis, cola, Fanta, Red Bull eller vad det är. Livet handlar mer om andra saker, lite djupare ämnen. Och orkar man tänka lite så kommer man fram till samma resultat som jag kommer fram till. Det mesta är en bluff. Och klassamhället i Sverige, fy fan, det är mycket värre än vad det sägs. Från, vare sig det är från vänster eller höger eller vilket håll det än är. För jag skiter i vänster och höger benämningar oftast. Det är inget sånt jag bryr mig om. Jag ser det mer som grupperingar, hela samhället. Där är den vita gruppen, där är den svarta gruppen, där är den blåa gruppen, där är den gula gruppen, där är den röda gruppen. Vet. Och så kan man fortsätta. Allting handlar om grupperingar enligt mig. Och alla försöker skydda sina intressen. Det är inte mer och det är inte mindre än så. Och jag tror jag tappar bort mig lite där från vad jag sa för 2-3 minuter. Men det med grupperingarna är viktigt i sig. Så det är det det handlar om i samhället. Många gånger. Grupperingarna och vad dessa grupperingar gör för att nå sina intressen. Så det är det handlar om. Klassamhället snackar jag om. Så det är det. Det är mycket fattigare i Sverige än vad det sägs. Och till exempel den rika. Jag vet inte. Jag tycker den borde vara orolig. Men det sorgliga är ju att den fattiga aldrig organiserar sig för att visa vad den känner på riktigt. För om de fattiga hade haft några smarta bredvid sin sida, då är ju frågan, hur hade det slutat i slutet av dagen? Och som sagt, sorgligt nog, jag kanske så borde hitta något sånt. Jag skapar bara fiktiva karaktärer och sen lägga i början av videon. Och sen därefter när jag lagt det, sen bara bomba på, ösa på med mina idéer. Så om någon kommer sen och säger, åh Yilmaz, kolla. Nej, kolla på början av videon, så det finns bara, det är bara fiktiva. Det är vad många gör, jag ser. Så jag ska också försöka hitta någon sån jävla slogan som jag lägger i början av videon. Så som filmregissör och allt vad det handlar om. Andra youtubers jag har sett också som är svartskallar. De menar allt de säger. Men i början fiktiv karaktär eller underhållningssyfte. Jag hoppas också att jag hittar något sånt löjligt ting. Vilket inte har en betydelse i min värld. För att det där är bara skitsnack. Det är bara att komma åt ditt undermedvetna och spela spel på det. Det är inget annat. Så nej, jag tror inte jag kommer lägga ut något sånt. Men jag kan säga i mitten av videon eller i slutet av videon. Fiktiv karaktär. Det är inget av detta ska tas på allvar. Medan jag tror på att alla filmer, bara den tittar på, spelar ingen roll vilken underhållning det är. YouTube, YouTubers. Jag tror många gånger detta med missbrukande av underhållningsordet. Det finns ett större budskap i det hela. Och det är vad det handlar om. Och till exempel när jag kan ta någon film kanske eller så, men det spelar ingen roll, jag behöver inte ens gå in på film. Eller ja, någon film med Will Smith, det finns iRobot. När du tittar på den till exempel, budskapet som finns där. Om allting var fiktigt, varför känns det som att jag som individ kan applicera den modellen på min verklighet på ett eller annat sätt? Jag säger inte att det finns robotar i vår verklighet, inte i min verklighet i alla fall för tillfället, men om det är människor som kan använda hjärnan och ta ut näringsrika ämnet eller budskapet från filmen, då kommer du inse att ojsan,
Detta kan jag livnära mig på ett eller annat sätt. Detta budskapet. Och jag tror det är vad det handlar om många gånger. Filmer, vad det än är, vad du än tittar på. Att det finns ett större budskap i det hela. Och med det sagt, jag vill inte dra ut på det för mycket. I nästa video får vi se, kanske jag bygger på detta. Jag kanske försöker hålla det kortare, kanske mer intressant eller vad det handlar om. Men jag kommer fortsätta med detta och se vart det leder. Och med det sagt så vill jag tacka för mig. Så jag hoppas du subscribar, likar, prenumererar, delar. Så att jag får mer visningar än 17. Men jag är väldigt tacksam för att en av mina videos har nått upp till 17 likes. Det är jag supertacksam för. Ja, med det sagt så vill jag tacka för mig och önskar er en bra dag. Tack, hej.